Insekter av Leo och Andy. Här ser ni ett par insekter och en del av dem har vingar. Här är några insekter. Här är en skorpion. Den lever i öknen eller på varma ställen. Ni kan se vad det står på myra här. Dödskallefjärilen flyger skymningen. Sitt namn har det fått av dödskallen på mellankroppen. Här är två facettögon. Facettögon är med ett öga. Här kan ni se en loppa. Den är också en insekt. Den har inga vingar men den kan hoppa högt. Här är en tordivel. Den är en skalbagge. Här är en nyckelpiga. Nyckelpigan lever i Sverige. Nyckelpigan har 6 ben och ett par vingar. Goliatbaggen lever i Afrika. De kan väga ett hektar. Både hanen och honan kan väga ett hektar. Hej, Konishin, Goliatbagge.